Hej, jag heter Haldor Paulsson och jag ska nu läsa en dikt som jag har skrivit. Dikten heter Vilar i skogen. En hård panna med grönt hår och över ögonen en mörk skugga. Det gamla stenansiktet verkar vila bland andra stenar i skogen. En stenbumling är det jag ser, som rullade länge och som då skapade ett buller vi aldrig hörde och stannade just här för 10 000 år sedan, när jag själv inte gick omkring på jorden. Tack för att du tittade och lyssnade. Jag heter Haldor Paulsson. Hej då!